William som har ledningen före Jakob. Och här är ju den placering man har i mål som avgör också placeringen i klassen. Eftersom den är en A-final. Elias Forsström. Jakob Jonsson från Ängelholm på en andra plats. Jakob attackerar Liam och på tredje platsen så har vi 344 Marcus Jonsson från Ängelholm. Och så har vi 413 Jonsson från Lindmästa på en fjärde plats. Jonathan Alhedren på en femte plats som kämpar ihop med klubbkompisen om fjärde platsen. Men Elias Forsström och Rion som kommer att vinna. Och segeln är klassen för 287 Jakob Jonsson från Ängelholm. Och så på tredje plats har vi Marcus Jonsson från Ängelholm. Och så blir det tajt här om fjärde platsen. Men jag tror det är Vincent som går in i mål strax före Jonathan.